Igår kväll var det den 11 juli. På vägen hem från kvällspasset märker jag att det är färre människor ute denna sommarkväll och lördag än vad det brukar vara. Ändå är det fler ute nu än när det först började. Den 11 mars slog WHO fast att covid-19 var en pandemi. Det är 4 månader sedan. Och världen ser idag väldigt annorlunda ut än vad den gjorde då. Trots att det bara gått 4 månader känns det som 7 svåra år. Och det känns nästan omöjligt att sammanfatta vad som hänt mellan 11 mars till 11 juni i en visuell essä. Den 11 mars var jag tillsammans med Anders i Stockholm för att träffa Sri Lankas ambassadör inför ett projekt som vi fått beviljat från Svenska Publicistklubben. Och jag hade redan kvällen innan diskuterat med Anders om vi verkligen skulle åka. Men svenska myndigheter uppmanade ingen från att avstå från att resa. Men SAS hade ändå börjat återbetala resor till resenärer som kände sig osäkra. På grund av flygresor.se och deras galna bokningssystem som helt saknar logik hade vi fått resor till Stockholm från Landvetter, men hemresan gick via Kastrup, vilket gjorde att det hela kändes mer osäkert. Ett möte med ambassadören hade planerats in ett par månader innan. Jag hade redan tagit ledigt ifrån psykiatriavdelningen på Östra där jag arbetar på en psykosavdelning. Var det bara jag som var nojig och den rädslan späddes på av att jag passerade förbi tältet utanför infektionskliniken nästan dagligen? Anders tyckte åtminstone det och vi beslutade oss för att åka ändå. På flyget upp till Stockholm läste jag olika tidningar om viruset och dess framfart. Redan nu verkade det som om Stockholm var mer drabbat än resten av landet. Men myndigheterna hade ju inte bett någon avstå ifrån att resa. Kanske var det bara något som media hade blåst upp. Anders tyckte åtminstone det, och det var något som han uttryckte när en reporter från Dagens Industri stannade oss för att intervjua oss om vi var oroliga för coronaviruset. Jag vet inte. Nej, men jag har lite svårt att ta det här riktigt på allvar. Det dör så väldigt många vanliga människor av influensa i vanliga fall. Så för mig känns det inte, nej, jag är inte minsta orolig. Jag är nog lite mer orolig i så fall med tanke på att jag jobbar på Östra sjukhuset i Göteborg och överallt så sitter det så här varningslappar för coronaviruset. Vid alla entréer så står det skyltar om att gå inte in här är vägen till infektionsmottagningen. Jag vet faktiskt inte hur vi ska hantera. Vi får in en psykotisk patient som har coronaviruset eftersom att det inte är en patient som kommer att stanna på rummet om vi säger till. Det var något som jag snart skulle få svar på. Men det visste jag inte där och då. Om jag hade oroat mig för hemresan så var åtminstone det i onödan. Utrikesterminalen på Arlanda var under kvällen nästan tom på folk och det var ovanligt lite resenärer ombord på planet. Jag beställde en öl på planet på vägen ner. Jag hade nog druckit där med mer andakt om jag vetat att det var den sista ölen jag skulle dricka ute på ett par månader igen. När vi landade i Kastrup var flygplatsen i det närmaste helt öde och resan tillbaka till Göteborg kändes nästan som om SAS körde en privatjet bara för vår skull. När vi landade fick jag en dos med nyhetsflashar på min mobil, bland annat om att Folkhälsomyndigheten och regeringen skulle skärpa sina rekommendationer rörande bland annat resor. På jobbet dagen efter hade sjukhuset gått upp i stabsläge.
Ledningen hade beslutat att inga patienter längre skulle få ta emot besök. Istället skulle de få träffas utomhus. Under fredagen hade vi ett krismöte rörande corona. Där fick jag bland annat svar på vad vi skulle göra om vi fick in en patient som visade symptom. Då skulle personen avgränsas till rummet, prover tas och när vi fått svar skulle patienten, om den var positiv, skickas till den nya pandemiavdelningen för psykiatripatienter med covid-19. Man känner att det ligger något i luften och det är mycket som händer. Det finns ju 1000 frågor att ta tag i. Så det var ju liksom katastrof. Ingen smittade om personen inte visade symptom, fick vi veta. Om vi hade en sjuk familjemedlem eller om vi utsatt för smitta skulle vi fortsätta att gå till jobbet. Om vi blev sjuka skulle vi gå tillbaka till jobbet direkt vi inte hade symptom. Ingen karenstid behövdes och detta var helt enligt vad Folkhälsomyndigheten rekommenderade. Och så menade att det existerade ingen asymptomatisk smitta eller att du kunde vara smittsam under inkubationstiden. Vi fick också veta att våra nyckelkort skulle få behörighet till fler sjukhustomter ifall vi skulle behöva rycka in på dessa. Medan vi hade mötet monterades den blå containerliknande sluss som kollar patienter efter symptom utanför psykiatriakutens baksida. Jag tror inte riktigt jag kan beskriva den diskrepans som jag upplevde under fredagskvällen. På Facebook var coronaviruset något som bäst bekämpades med memes och något som det skämtades friskt om. Inte minst om alla som hamstrade toalettpapper, men känslan på jobbet var att vi rustade inför ett kommande krig. Men något hände under helgen. Redan på väg till jobbet märkte jag av att det var betydligt mindre människor ute. Under dagen uppmärksammade jag att sjukhusområdet var nästan tomt och alla entréer hade vakter utanför. Medan andra har kunnat välja att självisolera sig hemma så har jag, liksom övrig vårdpersonal, fortsatt att gå till jobbet med de risker som det inneburit. Den vanligaste frågan som jag brukar få när jag berättar om att jag jobbar inom psykiatrin är om jag inte är rädd. Vilket jag väldigt sällan varit tidigare. Men nu hade känslan av att är det idag som jag kommer att bli smittad. Jag har inga problem med att möta människor med psykoser. Det är vad jag gör i stort sett dagligen. Men att möta någon som drabbas av ett smittsamt virus, jag vet inte mer än vilken slumpvis utvald person på gatan. Olivia Lang skriver om att gömma sig bakom maskiner för att minska sin egen rädsla, om att använda maskiner som sällskap eller redskap i kommunikation eller kontakt med andra människor. När jag var hemma så fyllde jag mestadels tiden av att läsa på sociala medier och artiklar om viruset eller diskutera den pågående pandemin med andra, vilket förmodligen fyllde någon funktion, oklart om det var till det bättre. Under torsdagar veckan därpå började jag hosta utan förvarning. Jag blir naturligtvis orolig. Jag tar på mig ett kirurgmunskydd som jag hade liggandes hemma sedan jag och en kollega, liksom många andra, skämtat om coronas antågande. Min tanke var att försöka hindra att Anders skulle bli smittad. Det gick inte. Jag blev bra ungefär ett dygn senare, men Anders var nog förkyld under en vecka. Jag hörde talas om ett hotell i Göteborg som erbjöd gratis boende till personer inom riskgruppen, eftersom de tyckte det var bättre än att rummen stod tomma. Jag skrev till dem och ville att Anders flytta in. Tyvärr fick han bara bo kvar där en vecka.
En annan hotellkedja erbjöd boende för 10 000 kronor per månad. Självklart är kraftig rabatt jämfört med deras ordinarie pris. Men redan nu började det bli klart att detta virus skulle finnas kvar under en längre tid. Kändes det som att det skulle bli ekonomiskt ohållbart. Det enda råd som Folkhälsomyndigheten lämnade var att vi inte borde bo i samma hushåll. Men den enda lösningen var att vi skulle hitta en annan lösning. Som om ingen hade gjort det om vi inte hade haft någon. Att skaka fram ett prisvärt boende i Göteborg blir inte lättare under en pandemi. På jobbet infördes fler restriktioner. Vi fick inte åka iväg på aktiviteter ihop med patienterna. Något som jag tycker har varit en viktig del av jobbet eftersom det säger en hel del kring hur patienterna har återhämtat sig. Exempelvis hur hantera patienter att beställa i kassan, befinna sig i en offentlig miljö, att åka med kollektivtrafiken. Det säger mycket mer än när du bara kan observera patienterna på avdelningen som ändå är en väldigt skyddad miljö. Den 3 maj sprang jag på mitt första skarpa larm till den pandemiavdelning som öppnat. En kollega hade sprungit precis innan mig och tagit med skyddsutrustningen så jag fick inte med mig någon. På plats var det rörigt att få fram rätt utrustning eftersom vi förväntades ha med det. Personalen på avdelningen hjälpte mig att plocka ihop utrustningen och assisterade mig kring hur jag skulle ta på mig denna. Utrustningen består av ett plastförkläde med långa ärmar som ska fästas under ett par gummihandskar. Till det har du ett munskydd eller en andningsmask, ett visir och skyddsglasögon. Första gången du springer på ett larm och hamnar i en skarp situation brukar hjärtat bulta, du kan känna dig lite orolig. Men med tiden så är det något du normaliserar. Det ska egentligen idag väldigt mycket till för att jag ens ska lyfta på ögonbrynet, men nu var jag faktiskt rädd. Ingen vet hur smittsamt viruset är. Enligt uppskattarna har du förmodligen blivit smittad om du vistats 15 minuter i samma rum som en smittad person. Situationen är som sagt kaosartad. Min kollega som var på plats innan mig blir den som får styra upp situationen, som kräver att patienten blir bältad. I vanliga fall brukar jag känna att jag vill försöka lugna patienten, men just då kände jag bara att jag vill få bältningen avklarad och så fort som möjligt ta mig ut därifrån. Och det är inte en känsla jag kan säga att jag är stolt över. Och det ligger väldigt långt ifrån hur jag vill jobba. Det blir inte bättre att under tiden som jag håller på och bältar patientens ben känner jag att luft sipprar in genom sidorna på andningsskyddet och inte genom ventilen. Och när du väl har gått in på avdelningen som räknas som kontaminerat område har du ingen möjlighet att justera detta. När bältningen är avklarad och vi går ut väntar jag på min kollega och jag märker att mitt plastförkläde har spruckit under bältningen. Men jag får veta att vi behöver gå in igen. Patientens armar behöver bältas om. Det visar sig också att det som bältade midjan inte lyckas få ploppar och fästa ordentligt för det lossnar. Det går dock enklare nu. Patienter har accepterat situationen och att det inte är någon idé att göra något motstånd. Det går därför till min lättnad ganska fort. Men jag är fortfarande orolig över det spruckna förklädet. Jag får hjälp av min kollega kring hur jag ska ta mig utrustningen. Det sker på ett nästan ritualliknande sätt där du mellan varje moment ska sprita in händerna. Jag säger till min kollega att jag tyckte det var skönt att hon var med. Hon säger till mig att jag ska inte vara orolig och att det är större risk att bli smittad på ICA än på pandemiavdelningen för att där vet vi att vi hanterar patienter med smitta. Den 1 juni får vi ett mejl om att en kollega har blivit sjuk. Samma kollega som jag har suttit bredvid och hjälpt uppdatera passerkortet ett par dagar tidigare. Och vi uppmanas att hålla utkik efter symptom i 14 dagar.
Vi delar också ut lappar till patienterna om att de har varit i kontakt med någon som har varit smittad, vilket leder till att ungefär hälften av patienterna går runt och säger att de har fått corona. Efter att ytterligare en kollega blivit sjuk lite drygt en vecka senare beslutade vi att dessa lappar inte ska delas ut längre. Den 13 juni tog jag mitt första covid-19-test på en patient. Patienten har en grav utvecklingsstörning och psykosproblem och nästan inget talat språk. Under dagen har hon kommit ut på avdelningen och jag hade varit den första personal hon såg. Hon hade då sprungit fram till mig och ville att jag skulle hålla om henne och hålla henne i handen. Hon säger att hon är orolig och orolig för sin familj om vartannat. Hon säger det flera gånger. Hon skakar. Jag håller om henne och säger att hon snart kommer få träffa sin familj så fort hon mår bättre. Hon fortsätter att skaka. Jag får en kollega att kolla om det finns något lugnande insatt. Hon får det och jag sitter med henne en halvtimme tills det verkar. Sedan följer jag henne till rummet och hon lägger sig på sängen. På kvällen får hon feber. Sjuksköterskan som arbetade i passet hade aldrig tagit något covid-19-test på någon och vet bara i teorin hur du ska göra. Jag säger att jag vet också i teorin hur du ska göra, så jag erbjuder mig att göra testet. Att ta dessa tester innebär att en lång sticka ska stickas in ner i halsen till halsväggen. Sedan ska stickan roteras i 5 sekunder. Nästa odling tas genom näsan, där ytterligare en sticka, bägge är lika långa som tomtebloss ungefär, ska föras in i näsan, bak i svalget så långt det går till patienten är på väg att kräkas. En kollega hjälper mig och håller i patienten. Vi försöker att förklara, men patientens problematik gör det svårt att förstå. Vi har på oss skyddsutrustning. Vi skippar dock förkläder så vi redan hade haft så mycket kontakt med patienten under dagen. Så att om testet kommer tillbaka positivt är det nog kört för oss ändå. Min kollega håller händerna på axlarna på patienten. Jag försöker med korta ord förklara vad jag ska göra. Jag för in stickan. Patienten får kvällningar men det går ändå bra. Jag tar ut och lägger den i provröret. Det kändes okej. Nästa test är värre. Patienten säger direkt att det gör ont innan jag knappt börjat. Det känns hemskt. Jag känner mig hemsk som gör detta. Jag säger att jag förstår att det är obehagligt. Jag för in stickan. Jag känner hur jag för stickan genom näsan. Hur stickan böjer sig och glider ner i svalget. Och för in den tills det inte går längre. Patienten kväljer sig. Jag säger lugn och räknar sekunderna medan jag roterar stickan. 5 sekunder känns just då som en evighet. Jag för försiktigt ut stickan och lägger den ihop i det andra stickan i provröret. Jag säger till patienten att hon har varit duktig. Proceduren för att ta av sig och rengöra utrustningen börjar. Samtidigt kände jag ändå efteråt att jag gjorde rätt som suttit och hållit om henne när hon mådde dåligt tidigare. Fast jag visste att det innebar en potentiell risk. Ingen av oss kan ju veta om patienten är under inkubationstiden vid inläggning. Även om akuten kollar efter symptom. Några tester för att upptäcka viruset innan patienten visar symptom finns inte. Och om det finns så används det i alla fall inte. Kanske hade jag känt annorlunda om jag blivit sjuk och känt att jag höll på att kvävas. Men i min dagbok samma kväll hade jag skrivit att jag inte kände någon panik. Först vid 18:30 dagen därpå, efter över 21 timmars väntan, kom svaret. Patienten var negativ. Det kändes inte bra att hålla en person med utvecklingsstörning som inte kan förstå varför instängd på rummet.
bokstavligen, eftersom det krävde att någon måste stå utanför rummet hela tiden. Av någon anledning tog det också längre tid att få svaret mot vad det brukar. I regel brukar det ta 18 timmar. Samtidigt har en kollega sagt att det under senaste tiden kommit in fler patienter till psykiatriakuten med covid-19. Och det finns också vissa indikationer på att det ökade i början av juni i Västra Götaland. Kanske på grund av det fina vädret eller att människor tröttnar på restriktionerna eller en kombination. Precis som många av mina kollegor har jag också fått gjort ett test för att kolla om jag hade antikroppar mot covid-19. Det togs via ett enkelt blodprov och jag fick svar efter ett dygn. Det visade sig att jag inte hade några antikroppar och förmodligen inte har haft covid-19 under den här perioden. Nu när 4 månader har passerat sedan WHO slog fast att corona är en pandemi börjar ändå livet återgå till något som är normalt. Visst, det är något färre människor ute och det sitter fortfarande skyltar som uppmanar till att hålla avstånd och inte resa med kollektivtrafiken i onödan. På jobbet har vi blivit lite mindre restriktiva även om många restriktioner finns kvar. Vi har fortfarande exempelvis inte längre några aktiviteter utanför avdelningen med patienter. Men idag fick exempelvis en patient ta emot besök. Hans pappa satt förvisso med ett andningsskydd på sig under hela besöket och sonen hämtade en skylt från avdelningen som sa att sjukhusledningen inte tillät några permissioner på grund av corona. Men vi har exempelvis börjat låta patienter gå ut själva utanför avdelningen och följa med till kiosken på kvällarna då det ändå nästan inte är något folk på sjukhusområdet. Patienter har i och för sig fått börja åka på permissioner igen även om det främst är i slutet av vårdtillfället och inte alls lika vanligt förekommande som innan. Och de måste också åka taxi fram och tillbaka för att undvika kollektivtrafiken. Olivia Lang beskriver vid ett tillfälle när hon känslomässigt upplever sig vara instängd i ett trångt och mörkt utrymme, upplever en strimma av ljus och hopp i en katastroffylld värld när hon inser att hon måste kunna hitta andra sätt att förlika sig med omvärlden än vad hon gjort tidigare. Är det vad som skett nu? Det är kanske inte ljuset vi ser i slutet av tunneln, utan istället har vår syn bara anpassat sig till mörkret.